Hej! Du är inne och arbetar ett dagpass på covid-IVA. Patienten som du har hand om får ett allt lägre blodtryck under eftermiddagen trots att hen har varit stabil tidigare under passet. Vad ska vi göra åt det? Jag heter Anna Tranberg och är anestesi- och intensivvårdsläkare i Lund. Många av er som lyssnar nu har tidigare erfarenheter av att jobba på operation eller anestesi. Eller så har ni andra erfarenheter när ni träffar sjuka patienter. På operation fokuserar vi på att få patienten att må så väl som möjligt under operationen. Och det gäller ju alla kroppens funktioner såsom andning, blodcirkulation och koagulation. Vi arbetar med hela människan, alla kroppsfunktioner, det som vi kallar helkroppsfysiologi. Tanken med att ha hela kroppen i fokus kan man ha med sig in på IVA. För på intensiven arbetar man med samma mål som på operation och narkos. Man vårdar hela patienten. Men här är inte patienterna utsatta för en operation eller narkos som gör att de inte kan andas eller hålla blodtrycket uppe. På IVA kan det istället röra sig om en allvarlig lungsjukdom som till exempel covid-19 som gör att patienterna behöver få extra syrgas och läggas i respirator. En respiratorkrävande lungsjukdom påverkar ofta hela kroppen så att även andra organsystem slutar fungera normalt, till exempel cirkulationen. Cirkulationen är en av de livsviktiga funktioner som ofta sviktar hos våra IVA-patienter och då även hos våra covid-patienter. Vad är då cirkulation och varför är den viktig? Vänster sida av hjärtat pumpar ut syresatt blod i kroppen och bidrar till att kroppens ämnesomsättning fungerar. Hjärna, tarm, hjärtat själv och till exempel njurar behöver tillförsel av syresatt blod med ett visst tryck. Annars tar dessa organ skada. Det blod som kommer tillbaka via vänsidan till vänster sida av hjärtat har då levererat en del av sitt syre till kroppens organ och behöver bli syresatt igen genom att passera lungan där det sker ett gasutbyte och syrgas från inandning binds till hemoglobinet i de röda blodkropparna. Cirkulatorisk svikt, vad är det och vad händer då? Då har vi ett C-problem. Cirkulatorisk svikt kan innebära att livsviktiga organ inte får tillräckligt med genomblödning eller syrgasleverans för att fungera. Och det här kan bidra till uppkomsten av multiorgansvikt och att kroppen använder sig av anaerob metabolism. Vad är då tecken på cirkulatorisk svikt hos en IVA-patient? Om igen kan ni känna igen alla tecken från era tidigare erfarenheter då ni tagit hand om sjuka patienter. Lågt blodtryck, hög puls, dålig urinproduktion, snabb andning, kall, blå hud, medvetande påverkan, laktatstegring som vi ser på blodgaser, ett lågt centralvenöst syrgastryck eller basic cess pH är det kliniska tecken på dåligt fungerande cirkulation. På IVA arbetar man genom att man rondar varje morgon, varje patient tillsammans i team efter ett visst system, till exempel efter ABCDE där cirkulation ingår som en del av ronden. Att ronda en IVA-patient tar lång tid. Gällande cirkulationen sammanställer man information om blodtryck, labbsvar, hjärtfunktion och urinproduktion för att få en bild av patientens cirkulation. Under ronden märker vi om patienten är cirkulatoriskt stabil och om vi sätter upp riktlinjer och målvärden för dagen när det gäller cirkulation. Om vi ser att patienten sviktar när det gäller cirkulationen, antingen direkt under ronden eller om läget förändras under dagen, till exempel genom att patienten får högre hjärtfrekvens eller slutar kissa, så måste vi fundera på och åtgärda orsaken till varför patienten har en sviktande cirkulation. Har patienten fått en bakteriell infektion eller sepsis? Är patienten undervätskad? Vilket kan hända vid till exempel hög feber där patienten svettas kopiöst. Det kan finnas olika förklaringar eller en blandning av olika anledningar till en sviktande cirkulation hos en IVA-patient. Vad beror en sviktande cirkulation på? Återigen bilden av hur cirkulationen fungerar. Sviktande cirkulation kan bero på att hjärtat pumpar dåligt.
Sviktande cirkulation kan bero på att kärlen i kroppen är vidgade så att trycket går ner. En så kallad vasodilatation, vilket kan inträffa när vi ger sedering eller sömnmedel. Eller vid blodförgiftning, även kallad sepsis. Sviktande cirkulation kan också bero på att patienten är undervätskad eller blöder. Tyvärr kan det också bero på en kombination av alla de här faktorerna. Men genom att grundligt gå igenom och sammanställa allt vi vet om patienten behandlar vi den sviktande cirkulationen beroende på trolig orsak. Nu har vi lärt oss att även hos covid-19-patienter och framförallt har andningsproblem, de får även ofta en viss grad av cirkulationsproblem. Kommer ni ihåg vad som är farligt med cirkulationssvikt, det vill säga vad det kan innebära att ha ett lågt blodtryck och minskat syrgastillförsel till kroppen? Diskutera med den som sitter halvnära dig under cirka 2 minuter tills vi byter till nästa fas av föreläsningen.